God morgon och välkommen till Riksantikvarieämbetets höstmöte 2020 som ju blev ett vårvintermöte 2021 av lätt insedda skäl. Vi sänder från Münchenbryggeriet i Stockholm. Det är tomt och öde här. Vi har ingen publik på plats naturligtvis i dessa pandemitider, men under dagen kommer vi självklart att ha en lång rad spännande talare som tar plats här på scenen. Och spännande talare hade vi ju igår också, Peter. Det hände väldigt mycket. Vi rörde oss ifrån det globala till det lokala. Vi rörde oss i tid fram och tillbaka. Är det något särskilt du tar med dig ifrån gårdagen? Att det blev så tydligt för mig att kulturarv handlar om människor och människors berättelser. Och att det vi kallar kulturarv skapar samhörighet mellan oss som lever nu, med de generationer som har kommit för oss och med de generationer som kommer efter oss. Så det var verkligen människors berättelser. Och det finns en mening från det som sades igår som hela tiden klingar i mitt huvud. Och jag vill minnas att det var Peter Englund som sa det. Han sa så här: vi behöver det förflutna för att kunna leva i nuet och framtiden, lägger jag till. Mm. Och den där meningen, vi behöver det förflutna, är ju både ett konstaterande, ett nyktert konstaterande, och det är också ett slags rop som måste tränga igenom. Mm. Och det är kopplat till att kulturarvet inte bara är de stora monumenten och så, utan som vi också fick med oss igår, det finns där hela tiden, kanske runt hörnet, där vi lever och där vi verkar och där vi bor. Mm. Öppna ögonen och upptäck det och slå vakt om det. Precis, och det är väl där vi tar vidare idag, tänker jag, att försöka lyfta nya spännande perspektiv på kulturarvsarbetet och hur det är kopplat till samhällsutvecklingen och kopplat till oss som människor, vad det betyder för oss som människor. Vilket spännande jobb du har. Ja, verkligen. Hörrni, vi har ingen publik på plats såklart, men vi har över 1100 deltagare som följer oss digitalt just nu, och det är ett rekord för höstmötet, vilket är jätteroligt. Och vi har representanter från många olika håll, ifrån länsstyrelser, ifrån museer, ifrån andra statliga myndigheter, universitet, högskolor. Vi har en engagerad allmänhet som följer oss. Och jag fick precis också reda på att vi har en internationell publik. Vi har med oss tittare ifrån inte bara Sverige då, utan även Norge, Finland, inklusive Åland, Danmark, Belgien, Ryssland och Schweiz. Det är väl en ganska imponerande uppställning, tänker jag. Det kräver ju något av oss språkligt, men vi kör som vi har tänkt, eller hur? Det gör vi. Ja. Och vi hoppas förstås att ni ställer många frågor till oss under dagen. Mm. Och Peter, du kanske ska berätta lite mer hur det går till. Ja, för det här är ju en interaktiv konferens där man som medverkande, för jag tycker att alla medverkar även om inte alla är på plats, var kvar, gå in på portalen. Där kan man finna en chattfunktion om man vill gå in och reflektera över saker. Och där finns en frågelåda om man vill ställa frågor direkt till de som framträder på scen. Utom när vi har kulturarvsmonologerna, då kan man chatta och reflektera kring det. Och ställ gärna frågan löpande, eller frågorna under resans gång, så hinner vi fånga upp dem i vår redaktion och sen slussa dem vidare till samtalsledaren. Mm. Tack. Du tar över härifrån, Peter. Varsågod. Då gör jag det. Ja. Och då har vi kommit till dagens första programpunkt som handlar om demokratin. Jag får ibland frågan: vad är det största hotet emot demokratin? Och jag har kommit fram till att det är nog att vi betraktar demokratin som självklar. Som om den alltid för en gång var oss given. Men man skulle kunna säga att den demokrati som i Sverige
infördes för nu 100 år sedan. För det är 100 år sedan i år som allmän och lika rösträtt för första gången slog igenom i val. Den är en ständigt pågående försöksverksamhet. Och den måste återvinnas utav varje generation. Och varje tid möter sina utmaningar. Vi måste värna demokratin. Vi måste hantera den med varsamhet. Och i den programpunkt som nu följer så ska vi utforska hur viktigt sambandet är mellan demokrati och sanning. Att demokratin har svårt att överleva lögnen. Att överleva alternativa fakta. Och det är mot den bakgrunden som vi hälsar Åsa Wikfors välkommen. Åsa kommer att vara med på länk. Åsa som är professor i teoretisk filosofi vid Stockholms universitet. Åsa Wikfors som är ledamot av Kungliga Vitterhetsakademin och ledamot av Svenska Akademin. När jag första gången tog del av Åsas tankegångar så var det genom att läsa boken Alternativa fakta om kunskapen och dess fiender. Och nu i nästa bok så undersöker Åsa Wikfors det vi skulle kunna kalla fenomenet kunskapsresistens. Och under våren så har vi nu att se fram emot en ny bok som heter Därför demokrati om kunskapen och folkstyret. Och nu överlämnar jag ordet också till årets folkbildare 2020. Åsa Wikfors, nu är scenen via länk din. Hjärtligt välkommen. Tack så hemskt mycket. En stor glädje att få vara med här idag. Ja, demokratin och sanningen ska jag prata om lite grann. För det är ju så att under det senaste decenniet ungefär så har vi sett två stycken kriser segla upp samtidigt ungefär. Å ena sidan demokratins kris. Och med det menar jag då den här stegvisa nedmonteringen av demokratier världen över som vi har sett. Forskare pratar om något som man kallar för en autokratisering, det vill säga att demokratier, länder som tidigare var demokratier, bit för bit blir auktoritära stater. Och det här är något som har skett också i vår närhet i Europa. Vi har hört mycket om Polen och Ungern, men det pågår på fler ställen. Så den ena krisen, man mäter mellan 2010 och 2020, så har autokratiseringsprocessen gått väldigt snabbt. Den andra krisen är då den här sanningskrisen som vi har pratat så mycket om och som jag har ägnat mig mycket åt. Där det handlar om den stora spridningen av desinformation, om kunskapsmotstånd och propaganda. Och man pratar då om att vi lever i postsanningens tid. Jag tycker inte det här begreppet postsanning är så väldigt upplysande, så jag tänker använda mig av ett annat begrepp. Så vi tar nästa bild här. Nästa. Tack. Ett begrepp som jag hittade i en RAND report från 2018, där pratar man om sanningens förruttnelse. Det är ju en ganska fin metafor också, och jag tycker att det här är mer användbart därför att författarna försöker göra klart vad man menar med det här med om en kris vad det gäller sanningen, eller vad jag hellre skulle vilja säga, kunskapens kris då. Och man skiljer ut fyra trender som man säger är typiska för en period av sanningsförruttnelse. Och man menar också att det här är inte första gången i världshistorien det här händer. Man urskiljer olika perioder tidigare, till exempel 1920-talet. Men i alla fall, de här perioderna kännetecknas av fyra saker. För det första då, vad man säger beskrivs som en upplösning mellan fakta och åsikter. Vad det betyder helt enkelt är det. Allt svårare i den allmänna opinionen att avgöra vad som är välgrundat, vad som är kunskap och vad som är rent tyckande. Den andra trenden handlar om att man har ett ökat fokus på det subjektiva, på den personliga erfarenheten. Och det här hänger förstås samman med sociala medier i vår tid, där en ögonblicksbild av hur jag upplever någonting kan få en enorm spridning och genast leda till att människor drar stora slutsatser som inte alls följer av min subjektiva upplevelse. Det tredje handlar om en avtagande tillit till kunskapskällor som man tidigare har åtnjutit hög grad av tillit, till exempel forskning eller traditionella medier. Och det fjärde handlar om en ökad oenighet.
Och jag kommer ha det här lite grann i bakgrunden när jag pratar om sanningens kris. Jag kommer återkomma framförallt till det här med den minskade, den avtagande tilliten och till oenigheten. Så vi tar nästa bild. I de här två kriserna då, så landar en tredje kris. Vi har alltså demokratins kris och sanningens kris, och så får vi en coronakris ovanpå det. Och den här pandemin har samverkat med de här två andra kriserna på olika ganska obehagliga sätt. Dels har det ju varit en enorm spridning av desinformation. Och coronakrisen visar just hur farlig desinformation kan vara. Dels handlar det om människor som har försökt injicera antiseptiska medel som Trump rekommenderar. De har dött av detta. Dels handlar det om stora konspirationsteorier om virusets uppkomst. Då. Och man har också konstaterat, jag såg just siffror nu i veckan, att den här avdemokratiseringsprocessen har snabbats på grund av coronakrisen. Därför att ett antal länder där man är lite auktoritärt lagd, man har utnyttjat den här krisen för att nedmontera fri- och rättigheter som mötesfrihet och yttrandefrihet. Nästa bild. Så den fråga jag vill fundera lite över är då naturligtvis, vi har de här två kriserna som har växt fram parallellt. Hur hänger de ihop? Det är en väldigt intressant och viktig fråga om vi ska kunna skydda vår demokrati då. Många tar ju för givet att ja, självklart finns det ett samband här. Hoten mot kunskapen måste också vara ett hot mot demokratin. Sanningens kris är demokratins kris. Men det finns också ett annat läger som ifrågasätter det här helt och hållet och säger nej. Demokratin har inget med sanning att göra, inte mycket i alla fall. Det är helt fel att fokusera på sanningens kris när vi pratar om demokratins kris. Så jag vill fundera lite runt omkring det här idag. Nästa bild. En som hör till ja-sidan, en tydlig ja-sida företrädare är Macron som 2018 var i den amerikanska representanthuset och pratade. Och där sa han bland annat det här. Han sa att utan förnuft, utan sanning har vi ingen verklig demokrati eftersom demokratin handlar om korrekta val och rationella beslut. Så han är en tydlig ja-sägare. Till nej-sägarna har vi några forskare bland annat, men också en del opinionsbildare. Vi kan ta nästa bild. En bok som kom ut förra året som heter Post-Truth, Fake News and Democracy av John Farkas och Yannick Hsu. De hävdar att det här är helt fel. Macron, menar de, går ut och säger att demokratin kan identifieras med sanningen. Och det är helt fel. Demokratin handlar inte om sanning och rationella beslut. Demokratin handlar om folkviljan. Så vi har de här två svaren på frågan om hoten mot sanningen utgör också hot mot demokratin. Ja och nej. Då tar vi nästa sida. Och vad det här reflekterar lite grann är också två olika syner på demokratin. Statsvetare brukar skilja ut, det finns många olika demokratibegrepp. Men om man utgår från ett minimalt demokratibegrepp så tänker man sig demokratin bara som en procedur för kollektiva beslut. Där beslutet som fattas i enligheten med majoritetens vilja. Fokus här i den här demokratinsynen ligger på folkviljan då. Men ofta de flesta statsvetare menar att det är inte särskilt intressant demokratibegrepp. Den typ av demokrati vi har i Sverige, i västlandet överhuvudtaget, handlar inte bara om att folk får rösta och uttrycka för sin vilja, utan också om att det finns en massa andra saker på plats som gör att den här folkviljan kan utöva verklig makt, till exempel fri- och rättigheter, yttrandefrihet, men också oberoende institutioner som fria medier och fri forskning och politiskt oberoende domstolar. Och, så här. Och Macron han är ju givetvis står ju på har det här rikare demokratibegreppet med sig. Medan Yannick Hsu och John Farkas fokuserar mer på det här folkviljebegreppet. Då. Nästa bild. Nu ska jag säga direkt att det är ju självklart så att sanningen inte är tillräcklig för demokratin. Demokratin handlar inte bara om rationella beslut om fattade på basis av kunskap. Och det inser man omedelbart om man funderar över det här som man brukar kalla för expertväldet. Vad är det för någonting? Jo, ett expertvälde det är ett statsskick där experterna fattar alla politiska beslut. Och de här experterna är inte folkvalda, så man kan inte göra sig av med dem, utan de är utvalda på basis av sin expertis och fattar då beslut inom de områden där de har expertis.
Ett expertvälde är förstås ett statsskick där man fattar rationella beslut om man utgår från att de här experterna verkligen är experter och håller sig till sin expertis och inte blir makthungriga och allt det där. Men i princip är det ett statsskick där man fattar helt rationella beslut baserat på kunskap. Men det är ju inte en demokrati. Och det är inte en demokrati därför att de här experterna är inte valda. Folk har inget att säga till om vad det gäller de politiska besluten. Nu är det förstås så att i en demokrati så har experter en roll att spela. Vi har otroligt komplicerade samhällen där man behöver en mängd expertis. Men det är väldigt, väldigt viktigt att göra klart att vad experternas roll är i en demokrati. Det är inte att fatta politiska beslut utan att ge den expertis som behövs för att uppnå de mål vi vill uppnå. Så experterna har en väldigt viktig roll att spela när det gäller medlen. Till exempel, om målet är att sänka arbetslösheten, då behöver vi expertkunskap för att avgöra hur man gör det. Om målet är att bota en sjukdom, minska en smittspridning, då behöver vi experter som talar om för oss hur man gör det. Men vad målen är, det är ju inte upp till experterna, utan det måste vara upp till oss. Det är upp till folket. Och det måste bestämmas i medborgerliga val helt enkelt. Så experter har en roll att spela i en demokrati, men det ska vara tydligt att vad de gör är inte bestämma målet för oss utan medel. Då tar vi nästa bild. Så sanningen är inte tillräcklig för demokratin, uppenbarligen inte. Och jag tror inte heller att det är det Macron menar när han säger att demokratin handlar om rationella beslut och så. Utan vad jag tror han menar snarare är att sanningen är nödvändig för att vi ska ha någonting som liknar en demokrati. Och det tycker jag är betydligt mer plausibelt påstående. Det tror jag det finns skäl att tro på. Och man kan närma sig den här frågan, varför skulle sanningen vara nödvändig för demokratin? Man kan närma sig den frågan på lite olika sätt. Och jag tänker att ett sätt man kan göra det på, som jag kommer göra här idag, det är att fundera lite över vilken typ av skador som desinformationen kan göra på en demokrati. Och jag tänker skilja ut tre saker som kan skadas av desinformationen och diskutera dem lite grann här nu. Och det första gäller då förstås väljarpåverkan. Jag ska säga några ord om det, hur desinformation kan användas för väljarpåverkan. Det andra handlar om de skador som desinformationen kan göra på det demokratiska samtalet. Och det tredje handlar om de skador som desinformationen kan göra när det gäller tilliten. Och vi tar nästa bild. Jag vill säga två ord om det här begreppet desinformation först. Det finns ganska mycket att säga om det. Som jag definierar det så handlar desinformation om att medvetet sprida ett innehåll som det är troligt kommer att leda till att folk får falska övertygelser. Det där kan man säga mer om, men det betyder bland annat att man kan säga saker som är lite halvsanna och ändå desinformera därför att resultatet blir att folk tror det är falska. Och det är ganska viktigt, för all god propaganda brukar blanda det sanna och det falska på ett ganska sofistikerat sätt. En annan sak jag vill säga om desinformation är att det pratas mycket om fejkade nyheter. Och ibland, väldigt ofta, så använder man termen fejkade nyheter som en beteckning för all sköns desinformation. Men det är fel, det är att vända på det. Utan det är snarare tvärtom. Det är så här att fejkade nyheter är en sorts desinformation. Men det finns många andra typer av desinformation. Jag har listat några stycken här. Det finns uppenbarligen lögner. Det var ju någonting som Trump körde hårt med. Fejkade bilder och filmer har kommit att spela en allt större roll i olika propagandakampanjer nu. Och det är ju i takt med att tekniken utvecklas då. Skeva berättelser, vad är det? En skev berättelse är helt enkelt att man väljer ut fakta som passar det egna budskapet och struntar i resten. Det är det man brukar kalla för cherry picking. När man diskuterar historiska sanningar till exempel, så dyker ju den här frågan upp. För det handlar ju alltid om att göra ett urval när man beskriver till exempel ett lands historia. Och man kan göra så pass skevt urval att det budskap man kommunicerar är helt falskt. Det kan också förstås handla om konspirationsteorier. Fejkade nyheter är en sorts desinformation som är väldigt speciell på det sättet att vad den gör är att det är falskt eller delvis falskt innehåll som man kommunicerar i formen av en nyhet. Det ser ut som en nyhet, men det är inte det.
Och varför gör man det? Jo, det är ju förstås för att vi är vana att lita på nyheter. Vi har det i oss. Så när någonting ser ut som en nyhet så tror man gärna på det. Så falska nyheter är, tycker jag, man ska kalla dem för fejkade nyheter. Det är som falska mynt. De ser ut som pengar, men de är inte pengar. Och jag tror att fejkade nyheter kommer att spela en allt mindre roll som medel för desinformation. Och det har att göra med bland annat att Facebook nu inte tillåter anonyma konton längre. Så det är mycket svårare för till exempel ryska propagandamaskiner att sprida fejkade nyheter. Jag tror de andra sakerna är farligare. Nästa bild. Då så, låt mig säga lite grann först om väljarpåverkan. För det är ju helt enkelt, det är ju klart att hur vi röstar beror på två saker. Det beror på vad vi tror om väljaren och om vad vi värderar. Säg att jag värderar trygghet mycket. Jag tycker det är väldigt obehagligt med ett samhälle där brottsligheten ökar. Då är mitt mål att minska tryggheten. Om då ett parti kommer, hårdare tagpartier kommer och berättar för mig att de ska minska brottsligheten och det ska de göra genom att införa hårdare straff. Då kanske jag röstar på det här partiet. För jag vill minska brottsligheten. Problemet är bara det att hårdare straff minskar inte brottsligheten. Och då har jag blivit lurad, manipulerad att rösta på det här partiet. Så det är väldigt lätt att manipulera vårt väljarbeteende genom att påverka vad vi tror om världen. Det är det lättaste sättet. Det är svårare att påverka våra värderingar direkt. Påverka vad vi tror om världen, om brottslighet, om sjukvården, om invandring, om klimatförändringar och annat. Och förstås också påverka vad vi tror om de andra politiska parterna, de andra politiska partierna. Trump spred till exempel väldigt effektivt påståendet att Biden kommer införa radikal socialism i USA. Vilket kan tyckas skrattretande, men det visar sig att väldigt många väljare trodde på det och därför inte röstade på Biden. Nästa sida. I en sak som gör att vi ofta pratar om demokratins kris i samband med valet, folkomröstningen om EU 2016, är att det var ju så mycket lögner som spreds där. Och man kom snabbt fram till att just lögner om välfärden fungerade väldigt väl för att påverka väljarna. Man har sett efteråt, under våren 2016 så var det ju så att opinionen var ganska starkt för att stanna i EU. Och då gick fokusgrupper ut och försökte ta reda på vilka typer av övertygelser som skulle kunna få människor att rösta emot att stanna i EU. Och man hittade några stycken sådana saker och en sån sak var det här om att pengarna i Storbritannien går till EU och de skulle istället kunna användas för den nationella sjukvården. Bland annat den här siffran om 350 pund i veckan. 350 miljoner pund i veckan, vilket var helt falskt då. Och det här kom att påverka många människor att rösta för ett utträde. Man är då manipulerad. Nästa bild. Så finns det ju mer sofistikerade manipulationsförsök också. Det här upptäckte man i samband med valet i USA 2016, nämligen den här Cambridge Analytica-skandalen. Där det handlade om att ett företag systematiskt hade gått in och samlat ihop uppgifter, personuppgifter om individer på Facebook och sedan använt sig av den kunskapen om just de här individerna för att påverka dem på att rösta för Trump i det här fallet då. Och det är ju en av de stora farorna med sociala medier nu, att det tillåter den här typen av datainsamling som möjliggör riktade påverkanskampanjer. Nästa bild. Jag pratade om väljarpåverkan nu, att desinformationen gör skador på demokratin när det gäller väljarpåverkan. Och nu vill jag övergå till den här frågan om desinformationen och det demokratiska samtalet då. För det är en annan farlig skada, tror jag. Man brukar prata om den deliberativa demokratin och vad man menar med det är att i en demokrati där vi fattar kollektiva beslut, det kräver väl fungerande offentliga samtal för att de här besluten ska vara legitima. Det vill säga vi har resonerat och argumenterat och vänt och vridit på saker. Och den här typen av offentliga samtal har också en annan viktig funktion, nämligen att hantera oenigheten i en demokrati. För vi kommer alltid vara oeniga. Dels, jag ska prata lite mer om det strax, dels vad det gäller fakta men också vad det gäller värderingar. Det är ofrånkomligt. Och vad det gäller intressen, vi har olika intressen.
Så vi måste kunna hantera den här oenigheten, och demokratin handlar mycket om att hitta kompromisser som gör att vi ändå kan leva tillsammans trots att vi är oeniga då. Historikern Timothy Snyder, som har forskat på hur diktaturer i Östeuropa och sådär, han har sagt det här om demokratin som jag tycker är väldigt fint. Han har sagt att demokratin handlar om att förhandla vår gemensamma framtid. Precis så är det. Vi måste förhandla, vi måste hitta kompromisser för vad gäller vår gemensamma framtid. Och det kräver ett välfungerande samtal. Nästa bild. Och här tror jag det är väldigt viktigt när man pratar om oenighet och hur vi ska hantera vår oenighet, att vi skiljer på två typer av oenighet. Å ena sidan en oenighet vad det gäller fakta, det vill säga oenighet om hur världen är. Är det så att koldioxidutsläpp orsakar global uppvärmning? Är det så att brottslighet kan minskas genom strängare straff? En annan oenighet handlar om värdeoenighet. Inte då oenighet om hur världen är, utan om hur världen bör vara. Vad värderar vi? Hur ser det goda samhället ut? Är frihet viktigare än jämlikhet eller tvärtom? Och de här oenigheterna, de här typerna av oenighet fungerar väldigt olika, därför är det viktigt att skilja dem åt. Nästa bild. Om vi ska säga lite om faktaoenighet då. Tre saker som kännetecknar det. För det första då, att faktaoenighet kan i princip överbyggas med argumentation och evidens. Det kan vara svårt ibland, särskilt i början. Man har sett den här faktaoenigheten runt coronaviruset. Det handlar ju naturligtvis om att det är mycket som är okänt än så länge. Evidensen är otillräcklig, vi vet inte. Men det brukar rätta till sig över tid. Om man tittar på sådana här faktafrågor som folk har bråkat alldeles förfärligt mycket om genom historien. Om evolutionen till exempel. Så när Darwins teori kom först var det ju ett ramaskri. Folk tror det var ju fullkomligt galet. Men över tid har evidensen blivit så överväldigande att det är nästan omöjligt att stå emot. Det finns ingen forskare nu som inte tror på Darwins evolutionsteori. Och det här hänger ju samman med att faktapåståenden, som ett påstående om, låt oss ta ett mycket enkelt faktapåstående, det är snö i Stockholm idag. Faktapåståenden, de är objektivt sanna eller falska, och det betyder bara att de är sanna eller falska oavsett av vad jag råkar tro om saken. Eller någon annan människa råkar tro om saken. Så även om alla stockholmare inbillar sig att snön är borta så har de fel. Och det är likadant med evolutionsteorin, den är sann oavsett av vad vi råkar tro om saken. Och det här betyder förstås inte att folk inte har rätt att tro precis vad de vill. Det har vi i en demokrati, det är det fina. Men det betyder att det är inte upp till mig, upp till oss som individer att bestämma om det vi tror är sant eller inte. Och det kräver, tycker jag, en viss epistemisk ödmjukhet. Det innebär att eftersom sanningen inte är upp till mig så kan jag ha fel. Därför måste jag lyssna på andra människor och vara ödmjuk inför detta. Och det tror jag, den här epistemiska ödmjukheten, det tror jag är en dygd som vi verkligen måste minnas när vi har stor fakta och enighet. Därför att vi har ju sett, tyvärr då, debatter runt corona, att det kan vara mycket svårt att vara epistemiskt ödmjuk, också vad det gäller experter som blir väldigt arga på varandra. Men det är ju extremt viktigt att vi inte blir arga på varandra, för vi måste kunna lyssna på den andra sidans argument för att så småningom nå en faktaenighet. Det är ju här också desinformationen gör enorma skador, därför att om man går in i ett samtal med en massa falska övertygelser som man har fått med sig, då kommer inte den här debatten kunna reda ut faktaoenigheten, därför att man har den felaktiga bakgrundsövertygelserna med sig som gör att man sitter fast. Och den tredje saken då med faktaoenighet är att egentligen så behöver ju fakta väldigt ofta, nästan alltid vad det gäller de stora samhällsfrågorna, så behövs det expertkunskap för att kunna avgöra sanningen hos ett faktapåstående. Sån är den mänskliga kunskapen. Okej, så det är faktaoenighet. Desinformationen förstör de här samtalen och gör att faktaoenigheten är nästan omöjlig att komma förbi. Och då lyckas vi inte med de här kompromisserna som krävs i en demokrati. Men nu ska jag också säga lite om värdeoenighet, så vi tar nästa bild. Den är mycket svårare att överbrygga med argumentation. Jag menar, du och jag kan bråka om huruvida jämlikhet är viktigare än frihet, om vi ska ta en förenklat exempel, hur länge som helst. Vi kan argumentera på olika sätt runt omkring det, men det är väldigt möjligt, helt möjligt, att vi aldrig kommer att bli eniga på den punkten. Vi värderar helt enkelt sakerna olika.
Och det hänger ju samman också med att det finns en filosofisk problematik här som har att göra med att det inte ens är riktigt, det är inte helt klart att värdepåståenden kan vara sanna eller falska. Inte ens de uppenbara, som att det är fel att slå ihjäl folk för nöjes skull. Är det sant eller falskt? Eller är det bara ett känslouttryck som säger fy, usch för mord till exempel? Och det där är en filosofiskt komplicerad fråga. Men jag tror att oavsett hur man beslutar sig när det gäller den filosofiska frågan, så finns det en insikt i det här att vi inte kan komma förbi värdeoenigheten, och det är pluralismen. Vi måste acceptera att vi värderar olika saker. Och i en demokrati är pluralismen helt grundläggande. Vi har olika värderingar. Vi försöker ändå leva tillsammans, och vi måste acceptera den här värdeoenigheten. Och det hänger också samman med det faktum att det finns ju inga värdeexperter. Det finns inga experter som kan tala, komma ut och berätta för oss huruvida verkligen frihet är viktigare än jämlikhet. Det finns inga uppenbart sätt att hänvisa till evidens och argument som avgör sak en gång för alla. Så vi måste leva med värdeoenighet, vilket betyder att pluralismen är helt central i en demokrati. Och pluralismen motverkas också av desinformation och gör otroligt svårare att leva tillsammans. Till exempel när den andra sidan utmålas som totalt moraliskt korrupt som man aldrig kan samarbeta med. Och då vill jag ha nästa bild. Det här hänger samman med talet om polarisering då. Det har ju pratats väldigt mycket om det här, och det är ett lite knepigt begrepp tycker jag. Men jag vill åtminstone skilja på två sorters polarisering. Å ena sidan ideologisk polarisering som handlar om att parterna i det politiska samtalet kommer längre och längre från varandra. Det kan ju handla om att båda flyttar sig mot ytterkanterna eller att ena sidan gör det. Och ideologisk polarisering är inte i sig någonting ont. Det är bra att vi har olika ideologiska ståndpunkter som bryts mot varandra i en demokrati. Vi behöver både konservativa och liberala röster till exempel. Så länge den ideologiska polariseringen stannar inom ramarna för demokratin. När ena parten lämnar den demokratiska spelplanen och säger att man accepterar inte demokratins spelregler längre, som ju verkar ha hänt i USA nu, då har vi ett problem med ideologisk polarisering. Men den andra typen av polarisering som också är, som jag tycker kanske är ett större problem, det är det som forskare kallar för den affektiva eller den känslomässiga polariseringen. Och den handlar om andra saker, den handlar om hur man känner inför motståndarsidan. Och man mäter det genom att till exempel fråga folk, om du är demokrat, så frågar de, hur skulle du känna om din dotter gifte sig med en republikan? Och det har man mätt över flera decennier, och det visar sig att tidigare brydde sig inte folk, och nu blir de extremt upprörda om deras barn skulle gifta sig med någon från andra sidan. Och det visar ju att den här känslomässiga polariseringen har gått väldigt långt. Antagonismen helt enkelt. Och desinformationen, mycket av den desinformation som finns nu, den driver på antagonismen. Det handlar om att utmåla den andra sidan som fiender. Och det är döden i grytan för en demokrati. Nästa bild. Slutligen den tredje saken jag ville prata om vad det gäller desinformationens skador på demokrati har att göra med tilliten. En demokrati fungerar inte utan tillit. Dels mellanmänsklig tillit, att vi inte ser andra människor som fiender. Men också tillit till demokratins institutioner, till medierna då. Och där finns forskning som visar att särskilt public service har en otroligt central roll för att få en demokrati att fungera väl. Tillit till forskning, till rättsväsendet, till domstolarna och förstås tillit till valsystemet. Och det var ju det Trump lyckades med i USA, att underminera tilliten till valsystemet. Och det är nog den absolut farligaste desinformationen man kan sprida, är desinformation om valsystemet. Det var en hel del sånt desinformation som bubblade runt valet 2018 i Sverige. Men det var ingen politisk aktör som plockade upp den och spred den. Men det där är en fara som vi ska ha ögonen på. Nästa bild. Om man vill underminera tilliten då, så behöver man desinformation, och då är konspirationsteorier helt centrala. Underminera tilliten till forskare till exempel, så sprider du konspirationsteori att klimatforskarna, de vill egentligen bara genomföra radikal samhällsförvandling och införa socialism. Det är därför de säger att global uppvärmning pågår. Forskare som har tittat på varför människor inte tror på forskning, så är det främsta skälet man anger olika typer av konspirationsteorier då.
Och det här med konspirationsteorin, att de sprids så mycket nu, det är kopplat till populismens idéinnehåll. Man brukar säga att populismen är en ganska tunn ideologi, men en komponent i den populistiska ideologin är den här antagonismen mellan folket, det ena äkta folket som brukar vara en minoritet av befolkningen, och folkets fiender, den eliten som på olika sätt försöker förgöra och förstöra nationen då. Och det är en typ av konspirationsteori, att det finns en elit som har som mål att underminera nationens på olika sätt. Och man kan titta, man ser i USA så har det varit väldigt tydligt att tilliten har blivit väldigt partipolariserad. Alltså republikaner litar, deras tillit till medier och forskning har rasat sedan Trump valdes och demokraterna har förstärkts. Och vi ser samma trender i Sverige, att tilliten till public service till exempel är totalt partipolariserad, men också tilliten till forskning och andra samhällsinstitutioner. Och det är en extremt farlig utveckling. Nästa bild. Jag började med det här med autokratiseringen och den här stegvisa nedmonteringen. Och hur det där går till då, så är ett absolut första steg i det här. Det handlar ju då om demokratiskt valda politiker som sedan nedmonterar demokratin. Och de blir valda därför de använder sig av desinformation för att påverka väljarna. Och sedan när man kliver in och får makten, som i Ungern och Polen, så börjar man med den här stegvisa nedmonteringen av oberoende medier och domstolsväsenden och så vidare. Och det där bygger på att man först underminerar tilliten till de här institutionerna, till exempel genom att sprida konspirationsteorier. Både i Polen och i Ungern så har varit konspirationsteorier har varit helt centrala för att underminera de oberoende institutionerna. Det har varit olika konspirationsteorier, för de har anpassats efter speciella nationen då, men de har varit helt centrala. Och en central komponent i den här undermineringen av demokratin också är att ge en skev bild av nationens historia. Och här skulle jag vilja avsluta genom att titta på en bild till. Nästa. Det här Trumps slogan Make America Great Again. Forskare har påpekat att det som viktiga ordet här är again. Det är den här myten om en guldålder som har försvunnit och förstörts. Och den har försvunnit tack vare den liberala elitens globaliserade, jämlikhetssträvande, feministiska aktioner. Filosofen Jason Stanley har skrivit en fin liten bok som har faktiskt kommit på svenska, som heter Fascismens metoder, att skilja dem från oss. Och han konstaterar det här, han urskiljer de centrala teserna i fascistisk politik. Och den första han urskiljer är det här med den mytiska svunna tiden. All fascistisk politik, säger han, åberopar sig på en ren och mytisk svunnen tid som tragiskt nog gått förlorad. En förlorad guldålder. Och den är förlorad på grund av vad den här eliten har gjort. Man hänvisar till en inbillad historisk likformighet som man då menar lever vidare på i småstädernas och landsbygdens traditioner. Så när motsättningen mellan stad och land, som det pratas mycket om, är inbyggd i fascismen. Och man kan ju konstatera när man tittar på det, något av det sista Trump gjorde var att tillsätta någon slags kommission som ägnar sig åt historierevisionism helt enkelt. Och det var 30-tal människor på den kommissionen, men inte en enda historiker. Och det handlar om att helt förneka att slaveriet var ett stort problem i USA, att det var en amerikanska arvsynden, som man brukar säga. Så går det till. Och då tar vi den sista bilden. Och det var ju där vi hamnade då, som ett resultat av alla dessa lögner. Tack så mycket.